Sådär, hej! Nu tänkte jag sätta igång med The Last of Us, som jag har sett fram emot väldigt, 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 väldigt länge. Och nu har jag äntligen fått det på posten. Så det här är ett stort ögonblick. Vi tar normal. Det var konstigt. Nu säger någon hej. Jag är lite kluven. Ska jag släcka lyset eller kommer det bli så pass läskigt så att jag inte vågar ha det släckt? Ska vi prova att ha det läskigt ett tag? Släckt ett tag. Jag kan ha tänt ute i köket så att det inte är helt becksvart i hela lägenheten. Tommy, listen to me. He is the contractor. Can't lose this job. I understand. Let's talk about this. Okay. We'll talk about it in the morning. Right, good night. Hey. Scoot. Monday at work, huh? He's still doing up. It's late. Crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Skit. Men jag är väldigt, väldigt, väldigt rädd av mig när jag spelar tv-spel. Jag ska berätta mer om det sen. När jag inte stör i cutscenen. Honey, this is... It's nice, but I think it's stuck. It's not... What? No. Oh, ha ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage then. Yeah, you wish. Hmm.
Det ska alltså inte vara så läskigt. Det är tur. Men som sagt, jag skräms väldigt lätt. Honey, I need to get your daddy on the phone. Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something. Uncle Tommy? Hello? Nej, jag har inte gjort sett eller kört någonting alls annat än typ se trailern. Jag ska berätta lite snabbt att jag blir väldigt, väldigt, väldigt rädd när jag ser, när jag spelar. Åh, vilken söt! Det är det sötaste gratulationskortet jag har sett. Dear Dad, let's see. You're never around, you... Men herregud, jag är för närsynt för det här. You hate the music I'm into. You practically despise the movies I like, and yet somehow you still manage to be the best dad every year. How can you do that? Happy birthday, Pops. Sarah. Nej, men alltså, jag har fortfarande inte spelat klart Half-Life 2, för jag är för rädd för att spela det. Jag tycker headcrabsen är jätteläskiga och jag hatar läskiga spel. Eller egentligen, jag gillar läskiga spel, det är bara att jag är så himla lättskrämd. Jag spelade på min dåvarande sambos uppfordran. Spelade jag igenom, vad heter det? Dead Space 2. Det slutade med att... Det slutade med att jag fick jättemycket ångest och typ så här, tryckte kontroll allt lite och slog av spelet och drömde mardrömmar. Wow, det ser inte bra ut. Jag är lite rädd för att gå ner för trappen. Jag känner inte att det kommer att sluta bra. Jag tänker mig också att den här karaktären känns inte som en av huvudpersonerna. Det känns som att man kommer dö. För man spelar väl som pappan, tror jag. Polisbilar. Alltså någon gång så skulle jag vilja ha ett zombiespel. Eller det finns säkert. Ja, där. Jag ska bara avsluta meningen när jag trycker. Ett zombiespel som vissa filmer gör utspelar sig... alltså, man behöver inte se när zombiesna kommer, utan man behöver bara se typ, hur folk hanterar det långt efteråt. Typ 2 år senare. Eight missed calls. Where the hell are you? Call me on my way. Lite som 28 veckor senare, typ. Även om jag inte tycker det är så bra. I'm going to be late tonight. Go ahead and order food. See you in the morning, Dad. Gud, jag ryckte just till och började svettas lite för att jag såg någon i fönstret. Men så kom jag på att det var jag själv. Ja, börjar bra det här. Sarah, are you okay? Yeah. Does anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the doors. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something right with them. I think they're sick. I'm kind of sick. Wow. Jeez. Jimmy? Dad? Honey, come here. Come here. Jag sa ju att det här skulle hända. Jimmy, I am warning you. Don't. Get my gun. Sarah. So this morning. Jimmy, there is something bad going on. And you've got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Tommy, come on.
You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here. They're saying half the people in safety lost their minds. Let's go. Throw a parasite or something. Tror jag är far och färdig på gång igen. Aldrig en lugn stund. Hey Sarah. How you holding up, honey? Jag är inte höll på att säga nazister, det var det faktiskt inte sist. Utan såhär... Jag höll på att säga prehistoric nazist, vilket kanske inte riktigt stämmer. Tyskar under första världskriget. Så är det zombies. Getting into Travis County. Get the hell out. Take 71. That's where I'm at. Did they say how many are dead? Probably a lot. Found this one family all mangled inside their house. Homies. Right. I'm sorry. Jesus Christ, how did this happen? They got no clue. But we ain't the only town. Är inte det Sims? Gör ett tv-spel där allt är lugnt och fridfullt, sen ska man koka pasta och sen äta chips och sen allt klart. Dock är det väl typ Second Life är väl typ så. Jag har aldrig spelat det för att det intresserar mig dock inte. Plot twist. Didn't Jimmy work in the city? He built this city on rock. Nej, förlåt. Jag ska sluta förstöra den här jätteseriösa stämningen. See what they need. You think you're doing? Keep driving. I got a kid, Joel. So do we. But we have room. Keep driving, Tommy. Stop! You can see what I see. Someone else will come along. Det ser ju stort när folk i poolen och brinner upp och när de inte har brandvarnare. Ja, men det är väl ungefär som i verkligheten. Med de chips, to be fair. This is bad. Everyone and their mother had the same damn idea. We could just backtrack and... What the fuck, man? Let's go! Shit. Tommy. Tommy! Holy shit! What the fuck just happened? What the fuck just happened? Did you see that? Yes, sorry. God damn. Turn here, turn here. Ah. Come on, people, move. What are they running from? Get us out of here. I'll try it. Oh, no. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through, Joe.